Nu ska vi fortsätta vår tur runt Uppsala stadsteater. Häng med. Här är vårt skoförråd. Här finns skor från alla tider. Typ en sån här sko. Dansskor. Som man ska kunna dansa i. Vem har en sån här klack? Det är verkligen en utmaning att spela i. Här har vi då 1800-talsskon, förra sekelskiftet, klassisk känga. Den kan vara från den tiden, bara omsulad, troligtvis så är den det. Den klassiska näbbkängan från 70-talet, även början av 80. Lite cowboy boots. Men, vad är det här? Här står en sko på golvet. Mycket mystiskt. Hej, herre Christer Olsson. Hej, Ingman. Fantastiskt. Vi delar lås. Och här är våran lås. Nu ska vi få se på deras lås. Och det är inte många som får det, ska jag säga. Här sitter Göran. Där sitter Christer. Har vi lite bilder här från föreställningar. Underbart. Jag har själv aldrig varit här. Det är en stor dag även för mig. Göran, kan du kort berätta, vad är det du medverkar i just nu? Jag medverkar i Måsen. Chekhov, vi har visst pratat om ryska idag, hur vi ska uttala det, men han heter ju inte Chekhov utan Chekhov. Chekhov. Och så gör jag Chamrajev, så fort alla pratar ungefär så här, men så fort jag pratar jag så här. Han är värd massor, tycker han själv. Tack Göran, vi ser fram emot att se dig. Underbart, ja, det ska bli jättehärligt att se alla. Ja, i denna klassiker av Chekhov. Ja. Då går vi vidare. Toppen. Vi går till sminket. Ja, just. Ska du till sminket? Ja visst, jag ska sitta där nu. Aha. Här är vår maskavdelning, vår maskateljé. Per, Agnes och Ella arbetar nu med alla produktioner som vi ska göra här på teatern i höst och kanske längre fram också. Har ni möte nu? Nej, jag håller på lite med den här peruken till Måsen. Snygg. Mm-hmm. Och snart ska jag maskprov på Göran Engman. Ja, han sa det, han försvann. Hoppas han dyker han upp igen. Ja. Han är här någonstans. Ja. Det är riktigt hår som man gör peruker av. Taburerar heter det på peruksvenska. Så, ska jag prova en peruk. Den ser nästan ut som mitt eget hår, fast mycket snyggare. Men det här är då en syntetperuk. Och de är inte lika fina som äkta. Ja, men tillsammans blir det ganska ändå. Så. Då har vi av denna snygga. Så går vi vidare. Nu är vi bakom scenen som heter Ettan. Här repeterar vi just nu föreställningen Sommar. Det är en musikalisk monologföreställning. Med Åsa Forsblad i den enda rollen. Här är trean. Jag kunde tända ljuset. Vi repeterar våra musikaler här, så många stora scensproduktioner repeterar här. Och då är alltså skådespelare, regissör, koreograf, sufflör, produktionssamordnare, regiassistent. De är här nere i det här rummet, 8 timmar om dagen. Och sen åker de ibland upp och äter lunch och fikar. Kostymskisserna till Måsen. Och här är en bit av scenografi. Nina, som spelas av Emily. Hon har 3 ombyten, ser man här då. Nu ska jag visa en viktig plats för att man ska kunna dansa och springa och klättra. Vara i gymmet. Så vi har alltså ett fullt utrustat, modernt gym här. Om man repeterar på dagen och sen ska spela på kvällen så har man ju några timmar där. Paus. Kanske man inte åker hem för att man bor i Stockholm. Utan man kan istället träna så här. Ja, som ni ser så har vi väldigt mycket lampor av olika slag. Det är väldigt viktigt med belysning på teatern och ljussättningar. Här finns lysrör. Oh, vad är det? Jag har ingen aning. Jättekonstiga saker. Och här har vi ännu mera kabel. Rekvisita. Rekvisita kallar man alla de lösa föremål som man har med i en teaterföreställning. Så som en vacker blomma. Här har vi lite tidningar. Längst in i hörnet här så har vi en gräddtårta faktiskt på låtsas. Ja, skål då, Hamlet. Dricker, gift, dör. Klassisk Shakespeare-bägare. Vet inte alls vem det är. Bob Dylan såklart. Här har vi gamla radioapparater. Någon av er som har haft en sån här?
i sin barndom. Här är då gamla datorer. Herregud vad gamla ekorre. Och här är en död stackars hare. Och lite dödskallar förstås. Teaterns mest klassiska föremål. Förutom rekvisitan som vi har här så har vi ett jättestort rekvisitalager i Svista. Som är att komma dit för en vintage-intresserad eller en slags samlare, det som har varit i paradiset. Kom! Repetitioner pågår på stora scenen av Måsen. Gå in och kolla lite. Jag begriper ingenting eller så har jag blivit tokig. Men sen när djävulens röda ögon visade sig, då blev jag så tagen så händerna darrar på mig. Konstantin, jag tyckte mycket om min pjäs. Ja. Han är så glad, han har ju sett pjäsen nu. Förakta mitt materiella skal och allt som får till där och sväva bort från jorden. Visst var det spännande? Titta på repetitionen, det är magiskt. Stora scenen, alldeles nyss så höll vi på och jobbade med vår teknik. Hissade den upp och ner, nu är scenografin på plats och skådespelarna repeterar. Det går fort på teatern. Vi byter ofta, vi bygger om, vi skapar nya bilder och nya pjäser. Nu går vi in och tittar på lilla scenen. Föreställningen, det händer inte här, repeteras. Vad var det jag sa? Precis. Mm. Jag förstår inte riktigt vad du menar med ordet perfekt. Mm. Sen fortsätter jag senare. Ja, där har jag en markering. Ja. Det du har den där? Det låter ju supermysigt. Då var det bra. Det är tydligt, det är perfekt. Ja, precis. Det är perfekt. Så, då var turen slut för denna gång. Varmt välkomna till Uppsala Stadsteater för att se teatern på riktigt på en föreställning. Så tack för mig, på återseende. Hej!